är han, Jesper, djupt fundersam. Man läser på vad jag har skrivit om den här, så jag vet vad det jag ska säga. Jag tänkte jag skulle ge en kort liten demo i hur det ser ut. Lite behind the scenes när Slashat spelar in videos. Ser att vi har fina lampor, lyser något så in i bänken. Och här nere så har ni alltså kameran och så står Jeppe. Jag kan faktiskt styra och så har vi lite teknikprylar lite överallt och kolla light. Ingen öl då. Så står alltså Jesper här bakom. Han gränslar kameran, glider in över och så ställer han så här och så filmar han. Och så ser det ut så här bakvänt då naturligtvis. Hej hej. Och så ser ni där hur lång tid vi har kvar att filma. Och nu kommer Jeppe och nu ska han alltså göra. Nu är det dags. Nu är det dags. Så ni får se detta på youtube.com/slashat eller slashat.tv. Det där det händer egentligen då. Precis. Nu räcker det med den här. Vi gör en utzoomning på en. Fin kort.